God kväll, gott folk. God kväll, god kväll. Så fantastiskt att få se er. Nej, just det, ni ser ju mig. Men jag vet att ni är där och ser. Och ikväll ska ni få med om fantastiska saker. Temat för ikväll är bön och bönens betydelse. Och det profetiska ordet när det går i uppfyllelse när man beder. Ja, du ser, bön och profetisk handling, står det. Så det kommer handla om kvällen, men jag tycker också det är så gott att börja kvällen med en sak. Och det är dagens bibelord. Jag gillar dagens bibelord. Ibland så får det verkligen mig en sån där, ja, verkligen. Och det stämmer väldigt många gånger in på just den dagen jag är i. Så idag är det faktiskt bären varandras bördor, så uppfyller ni Kristi lag. Och varför jag säger nu detta är för att du ska veta det, att du har möjlighet att via Facebook eller som du ser att vi har 72721 kan du skicka in ditt bönämne, så ska vi bedja för det i slutet av programmet. Eller det kan bli till och med under resans gång. Så är det så att det kommer någonstans under resans gång, då stannar jag upp och så ber jag för ditt bönämne. För ibland så vet jag att jag får det där, och det tror jag hon som kommer vara med här också får, för det kommer ni förstå när hon berättar. Ja, vem är hon då? Jo, hon heter Miriam Knutsson. Hon kommer verkligen att berätta om saker som hon har upplevt just när det gäller bönens verkan. Så jag är helt övertygad om att du kommer få många bönesvar när du hör på hennes berättelse hur betydelsefullt det är hur du beder och att du kan bedja profetiskt. Det som är intressant med Bibeln är att när profeterna bad, så bad de vad Gud sa. Och då skedde det så. Kanske inte med detsamma, utan kanske 700 år senare. Det är väldigt viktigt att förstå att, som jag har sagt en annan gång, att det profetiska är dåtid, nutid och framtid. Det måste du förstå när du ber profetiskt. Men ibland så måste man göra den profetiska handlingen. Och det kommer du också få höra om när Miriam berättar. Det är kvällen. Så här. Men sen kommer vi också, efter klockan 8, kommer vi få lite information om Hörnekonferensen. För vi kommer att sända den via vår kanal. Och det finns många andra bitar att få tag på det. Men vi kommer sända den varje kväll. Kommer vi sända kvällsmötena. Så vet ni det, att vi har den. Och så vet ni att, ja, det, vi sänder det. Och då har vi Anders Marklund som är på Hörnö. Som har hand om det här. Och han kommer berätta om konferensen. Vad det kommer att innehålla. Och vad det är för tema. Om du går in på deras hemsida. Ja, så står det faktiskt att det kommer vara bön. Det handlar om detta året. Så det är vad vi kommer att ha hela denna kvällen. Som tema av bönens verkan. Och som sagt var, inte förglömma det här med ekonomin. Du förstår att det är för oss en väldigt viktig bit. Att vi får in att det är ni som stöder oss. För stöder ni inte oss, ja, då är det inte så lätt för oss att ha en kanal. Och därför så är det så gott att veta att ni, nu försökte jag logga in här. Jag tar det när sången är sen, så ska vi se vem det är som har gett. För det är väldigt många som har gjort det, och jag vill tacka er. Och det är så gott när ni stöder oss, även i bön och även i, så att säga, i gåvogivande. Vi är så tacksamma för detta. Vi är så glada för att ni hjälper oss. Och även när ni har bönämnen och när det skrivs på Facebook, så vet jag att ni också är med och beder. Så ja, ni är fantastiskt, ni som tittar, hur ni är med och interagerar i våra program. Men nu tycker jag det är dags för en liten musikalisk smakprov för kvällen. En sak ska ni ha klart för er också. Det är så, tiden går, men mitt ord består. Det är väldigt viktigt att du ska veta att Bibeln, den består i alla tider. Problemet är det att människor
som liksom tycker vi kan förändra på Bibeln. Jag har sagt det förut och jag får säga det igen. Skulle vi hålla på att förändra Bibeln, då har vi ett problem. Då passar den inte för nästa generation eller nästa generation igen. För den passar ju, är ju anpassad till oss. Ja, säger någon, ja, men då kan vi ju anpassa den efter den generationen. Då passar den inte för det som har varit. Det är väldigt viktigt att Bibeln är och kommer att vara skriven ifrån det han skrevs till idag samma. För det står väldigt tydligt i ordet att den som ändrar på det, den kommer få problem. För då blir ju inte Bibeln trovärdig längre. Hade Bibeln skrivits i massa pluralis form och bara man sagt att åh, det är så positivt. Tänk dig själv att vara med i skapelsens ögonblick när det händer. Vad hade du sagt och hur hade du skrivit? Du hade varit alldeles överrumplad över wow. Du hade bara tyckt, hur kan det vara möjligt? Du hade inte kunnat få ord till vad som händer. Men Bibeln är så relevant så till och med forskarna kan forska på exakt vad som står skrivet och få det att stämma. Ja, men säger jag, jo, så är det. Vissa forskare som riktigt långt framme, de är verkligen där. Men nu till något helt annat. Miriam, välkommen hit. Tack så mycket. Jag är så tacksam att du kom hit. Och det bästa av alltihopa, mitt favoritämne kommer vi att prata om ikväll. Och det är jag så glad för. Men vem är Miriam? Ja, vad ska man säga? Jag är 81 år. Och har gift med Jörgen Knutsson. Har tre söner som alla är gifta. Och vi har 9 barnbarn. Det är väl Miriam det kan man väl säga. Och sen har jag jobbat som journalist i många år. I olika, men jag startade ett frilansföretag som jag hade i 25 år. Och det lade jag ner för ett par år sedan bara. Och det blev ett familjeföretag så småningom. Så att, ja, det har varit media. Mm. Hela tiden. Då sitter jag med en sån här som vi kallar för en räv då. Ja, det kan hända. Ja, nej, för att det är ju så intressant för just när det gäller det här. Alltså, du har ju mer eller mindre, ja, nästan 60 års erfarenhet av journalistik kan man säga. Ja, jo, det kan ju hända. Men alltså egentligen så har jag ju en kallelse. En profetisk kallelse. Mm. Och den, det är ju den jag har levt i egentligen. Som, och den har yttrat sig i böneaktioner och bön väldigt mycket. Och speciellt i Mellanöstern har jag fått vara i många omgångar. Och jag fick börja i Syrien. Och jag har förstått senare att det var det smartaste sättet. För Gud visste att om jag började i Syrien, fast mitt hjärta var i Israel så att säga, så skulle jag ha lättare att nå Israel och nå andra länder runt omkring. Så jag har varit i och bett mest i Syrien, i Israel, i Turkiet. Det har varit de huvudområdena som jag har fått vara och gjort profetiska handlingar i och bett för. Och ja, det har hänt mycket. När började? Hur många år sedan är detta? Du liksom... 1993 var det första gången som Gud började tala till mig på det här viset. Och då började han i början på det året, för att det var ett avgörande år i Mellanösterns historia. Därför att alltså, Sverige hade väldigt engagemang för Palestina på den tiden så att säga. Och, men när vi började se det var då Herren började tala till mig om EU-frat. Och han talade från Jeremia 13 som handlade om
att gå och gräva ner en gördel vid EU-frött. Och jag begrep inte någonting. Jag menar, man är van att läsa Bibeln och så tolkar man om den lite grann. Men att konkret jag... En handling. Men att jag som inte är väl längre österut än Helsingfors skulle åka och gräva ner en gördel vid EU-frött. Det var liksom... Det var lite väldigt fiktivt, eller vad man ska säga. Sådär. Men han började tala, så jag förstod att det var ett konkret jobb han gav mig. Mm. När du säger EU-frött, för den som inte är geografiskt vet vad det är... I Syrien. Det är Syrien. Ja. Det är EU-frött och Tigris. Mm. Det är de stora floderna. Alltså, om man läser i skapelseberättelsen och så är det de som finns med där redan. Början, ja. Så det är urfloderna på jorden, om man säger så. Och det att åka dit... Ja, jag fick ihop... Alltså, då hade vi småbarn, så min man kunde inte följa med, utan han fick vara hemma och vara barnvakt. Men vi var sex personer, ett gäng. Där var mannen, han hade varit stationerad på den tiden, hade FN-observatörer på gränsen mellan Israel och Syrien. Och han hade varit där. Och han tillhörde vår församling. Så han hjälpte till jättemycket, och han kunde Damaskus framför allt. Så han hjälpte oss, så, och hans fru var med. Och så var det fanns det en tidning i som hette Trons Värld, tror jag den hette. Mm. Och han, frun till redaktören där, alltså till chefredaktören, hon var med mig. Hon var min böne. Mm. Och så var det Gösta Öhman, om du känner igen honom. Mm. Mm. Och sen var det en Eskil i vår församling också. Och han blev en väldigt duktig chaufför. Så vi var ett gäng på sex pers som åkte till... Och de trodde på mig allihop och hängde med, så att säga. Fantastiskt. Så vi kom till Damaskus. Hade aldrig varit längre bort än Helsingfors, så att säga. Kom till Damaskus... Tog in på ett hotell där som han kände till. Och så la vi ihop pengar till en kassa för oss allihopa. Som en av oss fick ha hand om. Jag vägrade ha hand om den, utan det fick vara någon annan. Och första dagen så gick vi ut i Damaskus för att orientera oss lite grann. Och när jag kommer hem så har någon... tagit min plånbok utan att jag förstod hur det hade gått till. Jag fick en knuff i något läge bara så här. Så mina pengar var borta. Men vi hade ju lagt ihop dem tillsammans. Så och det var så billigt i Syrien. Mm. Så det gick bra på det viset. Men sedan så var det ju inte i Damaskus vi skulle, utan vi skulle till EU-frat. Och det var en bit bort att resa dit. Va? Så vi fick ju hyra bilar. Mm. Och så visste vi... Så innan... det så här står i Jeremia 13 om den här gördeln som Jeremia fick i uppdrag att gräva ner vid EU-frött. Och så började jag be för det här. Och så sa jag till Gud, vad är en gördel för någonting? Mm. Vad i hela världen ska jag ha med mig? Mm. Vad ska jag göra? Vad ska vi... Och då visar Herren... I ett läge så fick Margareta Mahl, som är min väninna... När hon var liten så hade hennes mamma sytt ett omslag som hon hade... om blöjorna. Det fanns ju inte sånt som det finns idag, va? Utan det kallades för mantel faktiskt, som hon hade sytt för hand. Och i det läget så hade
de gjort, hade Margareta fått hem en sådan till sig. Så hon kom med den och sa, jag tror att detta är jorden, detta är manteln. Så det handlade om att förlösa en barnaskapets ande i hela den delen av världen. Fantastiskt. Ja, det var fantastiskt. Ja. Och det känner jag sen. Jag har ju alltid haft Israel närmast hjärtat. Mm. Men Gud var så taktisk. Mm. Så han skickade oss till den här stora grejen i Eufrat för att förlösa denna barnaskapets ande, för att visa sin kärlek till alla dessa som står honom emot inom islam och allt detta. För att förlösa en frigörelse för dem innan det var dags att ta itu med Israel. Mm. Så det var vad vi fick göra. Mm. Så när du nu gjorde denna profetiska handling, alltså du fick i bön och så kommer detta till dig och så får du det att du ska åka. Ni åker ner, ni kommer dit, gör handlingen. Och vad är det som händer? Ja, alltså först så visste vi ju inte var vi skulle vara någonstans riktigt. Utan vi körde med våra bilar och kollade längs floden så här. Var man skulle kunna komma åt, och vi gick ur på ett ställe och såg att nej, det här ser inte bra ut, utan vi fortsatte. Och så kom vi till ett ställe där vi tyckte det öppnade sig lite grann. Vi körde ner bilarna mot en strand, och när vi kommer ur bilarna och tittar så står där en spade och väntar på oss. Så då sa vi, här är det naturligtvis. Och så tog vi den här jorden som vi hade med oss då, och så grävde vi en grop där vid stranden till Eufrat och la ner den där och förlöste ett barnaskapets ande över hela det, den fruktbara halvmånen som det hette så att säga, hela det området där, plus alla andra länder som, och då menade vi arabländerna. Där, som vi förlöste detta. Och sen tog vi oss ett dopp och sam i Eufrat. Men det var ju inte mycket folk alls, men, och det fanns ju ingenstans. Vi hade ju inte badkläderna på oss precis, utan vi fick ju byta om. Och då ställde vi bilarna ihop och öppnade. Så, och när vi gjorde det, då kom det folk. Då kom det hur mycket folk som helst. Men därifrån så skulle vi åka hem, tillbaka till Damaskus. Och det fanns en plats som jag inte ville till. Och det var Palmyra i öknen på väg till Damaskus ifrån Eufrat där vi hade varit. Men en sak också som vi upptäckte sen, det var att den platsen vi var på, den var precis nedanför den vägen som gick från Haran. Ja. Ner. Och där låg också Raqqa. Och varje ort som min fot beträder där ner. Precis. Och det har jag proklamerat sen. När Isis har gjort vad de har gjort så att säga. Ja. Och sagt, jag tar Raqqa. För där har vi varit. Du går inte in där och gör någonting sånt. Så, eller förstör för några där. Så att det här gjordes 93, och allt som kom senare har vi ändå, det har funnits kraft kvar så att säga. Det har funnits. Men den profetiska handlingen är ju så länge Gud har bekräftat absolut. Det. Absolut. Han visste det. Ja, för det är han som bad dig göra det. Ja. Och då står det fast. Ja. Det ordet står fast. Ja. Det är ju det som är så viktigt. Ja. Att när vi gör en handling, då är det viktigt att våra hjärtan är kvar i den handlingen. Och så länge Gud säger att vi ska vara kvar i den, då kommer den gå också i uppfyllelse. Ibland kan man glömma av den, men påminner Gud om den. Därför är det så viktigt att när man har gjort en handling, ändå memorera det. För inom sinom tid så kommer det att uppfyllas. Men det hände ju också, du sa att det förlöste barnen, och du märkte att det blev förändring.
Ja, inte med en gång på det viset, va? Utan det var ju det att vi var lydiga så att säga. Men sedan efter den uppdraget den gången så var det 2 år senare dags för oss att åka till Israel. Men också till senare samma år tillbaka till Syrien. Så i omgångar fick vi åka, i ett par omgångar fick vi åka till Syrien igen och göra detta, olika handlingar. Men i 1995 i Israel, när vi var där för första gången, då skickade Herren oss till Hebron. Och Hebron har väl med Kaleb att göra, tror jag. Ja. Och där fick vi lösa ut svensk tv från monopolet. Så efter det så har vi fått alla de här olika tv-bolagen. Mm. För det var så att säga dags för det. För SVT fick, jag var uppe hos chefen och sa till honom att du får sitta kvar om du öppnar för kristna tv-program, annars flyttar Gud på dig. Mm. Och han öppnade inte. Jo, det gjorde han. Jörgen blev frälst alldeles precis i den vevan. Så han kallade upp Jörgen. Och när Jörgen sa att allting var okej med mig och allting sånt då, så fick Jörgen faktiskt det uppdrag att göra ett par kristna tv-program. Och de handlade om Gösta Öhman. Och de blev så populära så att då sen stängde tv ner det. För de såg att det blev alldeles för populärt. Verkligen. De vågade inte ha de andliga programmen. Mm. Och det märkte man ju faktiskt att när det började öppnades på 90-talet och 95 och även de här fria kanalerna började komma. Mm. Det är ju intressant vad det mycket som hände. Mm. Men vi har en cliffhanger där. Mm. För jag tror vi är dags att vi tar en liten sång. Så ska jag se också om vi har kommit in några gåvor under tiden. Ja, nu sitter jag här med alla paddor och allt vad det är för mig här för att se om det har kommit in bönämne och även om det har kommit in gåvor. Och ja, det kommer under hand för att du har möjligheten som sagt att göra det. Sända in en bönämne så kommer vi be om det och be för det. Men jag vill tacka för gåva som har kommit in från Bertil och Harriet, Dan Gösta, Yvonne, Roland, Hasse, Kristoffer, Joel, Jan-Erik, Peter. Jag tackar så mycket för gåvorna som jag har fått. Och det sätter stort värde på det. Verkligen fantastiskt. Och som sagt var, bönämnena skickar ni in på 72721 om ni vill skriva på sms eller i FB så ser vi och läser även där. Ja, Miriam. Ja, jag kanske ska säga också om det här med tv-monopolet alltså. Mm. När vi löste ut det. Mm. Så var vi i Hebron och då fick vi visste inte riktigt hur vi skulle göra det. Men vi hittade, alltså i Hebron är en synagoga och en moské ihopbyggda. Och så finns där en liten dunge eller vad man ska säga, och så är där en vaktpost, israelisk vaktpost. Och vi visste inte hur vi skulle, vi hade varit på gårdens Golgata så vi hade stenar med oss för att bygga ett altare. Och så tog vi och frågade vaktposterna, för vi hade mackor också, om vi fick lov att sätta oss och äta våra mackor inne i den här inhägnaden där vi var vaktade av israelisk militär. Mm. Och det fick vi. Och när vi satt där
så passade vi på att bygga upp det här altaret. Och när vi hade gjort det så bröt vi TV-monopolet i Sverige. För att det ifrån Jerusalem ska lag utgå. Mm. Ifrån, alltså från Sion ska lag utgå. Precis. Och Herrens ord från Jerusalem. Mm. Så det har vi levt efter hela tiden. Och när vi då kommer hem så är det en förändring på SVT. Och det händer saker. Och sen kommer det ena, det ena bolaget efter det andra. Så det var bara Guds tid för alltihopa. Och vi är så tacksamma att vi fick vara med i det. Tack. Ja. Sen var det så att vi kallades till, och jag speciellt, till Tom Hess konferens i Jerusalem. I många år var jag där. Och det är en annan konferens som handlar om, kanske inte så mycket som att välsigna Israel, som att Israel är en välsignelse till världen. Så där kommer man med problemen hemifrån med sig för att be för dem i Jerusalem och få lösningarna på dem när man är där. Alltså ta med sig de lösningarna hem. Och det har jag också erfarenhet av. Så jag kom att tänka på, alltså vi har ju den här situationen nu med alla palestinierna och Hamas och allt detta som är så aktuellt. Mm. Och jag kommer ihåg 2003 så såg jag en intervju med Anna Lindh. Hon var utrikesminister då på TV. Och då var det så att ett par palestinier hade dödat ett par israeler som stod och väntade på bussen i en busskiosk. I en väntkur. Och då ber de henne om en kommentar. Och då säger hon, ja, vi måste sätta press på Israel. Och det är ju den attityden och den kommentaren man hör hela tiden när Israel är och färdig, alltså är aktuellt. Mm. Och jag kände hur jag fick en varning. Och jag kände, men det var som om Herren sa, be inte. Bara någon dag efteråt så dog hon. Stacks ner på gatan, liksom. Och då kände man ju, men hjälp, skulle jag bett i alla fall, i så fall? Mm. Och hur var nu allt detta? Men det här var i september 2003. Och i oktober åkte jag till den här konferensen. De ringde mig och frågade om jag ville komma. Så jag åkte dit och jag hade en svensk flagga med mig. Och så la jag fram hela den situationen vi hade i Sverige då, i Jerusalem. Och så bar vi där, alltså, för att det skulle bli en frid i Sverige. Och jag begärde då att vi skulle proklamera Jesaja 60 och 18 över vårt land. Jag ska se om jag hittar det här. Jag har förberett det lite grann. Jag hoppas att det ska vi se. Jesaja 60 och 18 ska vi se. Man ska inte mer höra om våld i ditt land. Det här gav Colin Powell, som då var utrikesminister i Israel, eller i Amerika, i USA, gav detta till Anna Lindhs begravning. Och jag tog med det. Och så proklamerade vi det över Sverige. Man ska inte mer höra om våld i ditt land eller förödelse och förstörelse inom dina gränser.
utan du ska kalla dina murar för frälsning och dina portar för lovsång. Det proklamerade vi över Sverige där. Och ska vi se här. Och det, jag är övertygad, för jag har tittat efter. Vi hade inga terrordåd i Sverige sen. Nej. Under en lång period. Precis. Det var inte förrän den 11 september 2010. Och det här var då 2003. Mm. I 7 år hade vi fred på gatorna. Mm. Och den som försökte med en terrorbombning, han dog själv på en tvärgata till Drottninggatan. Sen kom 2014 och socialdemokratiska regeringen med Stefan Löfven i spetsen proklamerar Palestina, Sverige som enda land i världen, utropar Palestina. Och den 2017 hade vi det största terrorrådet vi har haft. Lastbilen på Drottninggatan i Stockholm. Jag är övertygad om att det hänger ihop. Det är så viktigt att vi gör som Herren säger. Och problematiken, gör vi inte det så kommer konsekvenserna av det. Och det som jag känner också är så viktigt, för att även om då, så att säga, de gjorde, socialdemokraterna gjorde sin proklamation, ja, den handlingen blir per automatik någonting. Ja, därför att den gick mot Israel. Och det förstod de inte. Och det är så viktigt att vi förstår att Israel är Guds ögonsten, står det, och ögonsten är samma ord som pupill. Precis. Gud ser på världen genom Israel. Och det får jag återknyta till det som du pratade om förut, just välsignelsen. Att du tog dem och bad där. För att det är ju så att de som välsignar Israel, den välsignelsen av Israel kommer de få dubbelt igen. Det är ju det som logiken, som Bibeln säger, är så viktig. Och när vi, som du säger, när vi gör nu de här profetiska handlingarna som du säger är ju så viktigt att vi genomför för att få den här välsignelsen. Det är ju för andevärlden. Det är för att vi sätter ner foten mot andevärlden. Vi sätter stopp för saker. Vi har den auktoriteten. Och det som händer nu jag upplever en ny tid i den heliga ande på något sätt, där vi mer och mer får bli god vän, alltså bästa vän, skulle jag vilja säga, med den heliga ande. Han är vår hjälpare, han ska vara alltid till oss. Och, men vi ska umgås med honom som en kärleksvän, så att säga, och få klart för oss. Och han säger till oss vad vi kan göra, och vi ska inte vara rädda för om det blir liksom sånt som vi aldrig har gjort förr. Så länge vi upplever att det är en kärlek som styr alltihopa. Kärlek och att du har en frid. Och friden. Ja. Och glädjen. Ja. Så jag tror att det ligger spännande tider framför oss. Där vi kommer att få vara med och skapa nya saker som vi inte har tänkt överhuvudtaget. Det är ju inte så konstigt. Nej. Jag menar, jag satt och lyssnade på radion idag. De talade om upptäckter och uppfinningar. Och det var elbilen som kom först. Och så kom Ford med bensinmotorn och tog över, så att säga, för det var tydligen billigare att göra den, va? Men samtidigt så tänkte jag så här, om vi bara äter från kunskapens träd så kan vi uppfinna både det ena och det andra. Men om vi också äter från livets träd, då kan vi uppfinna det som är bra. Det som har framtiden för sig.
och som kommer att ha framtiden för sig och inte förstör miljön, till exempel som de här gör. Så ja, det är spännande att få vara, jag tror att den helige ande kallar oss på nytt in i en djupare kärleksrelation. Mm. Mm. Det är faktiskt så. Och det är ju faktiskt där också att när vi har en relation med Gud och får det, det är ju som ett äktenskap. Man lär ju känna varandra ju mer man umgås. Och det är ju så med den helige ande, ju mer jag låter han påverka mig, desto mer återspeglar jag ju Jesus. Mm. För det är ju faktiskt den helige ande som har skrivit ordet. Mm. Som gör, det var ju han som ingöt ordet. Mm. Och ordet är ju Jesus. Mm. Så det är ju totalt ett. Mm. Så det är ju så fantastiskt. Innan vi går vidare så tar vi faktiskt och har en liten god musiksnutt igen. Ja, det är fantastiskt intressant det här att höra just det där med profetiska handlingarna som Miriam pratar om här. Hur de fick göra den ena handen med att gå och gräva ner en gördel för att proklamera att barnaskapets ande skulle komma över det området och områdena runt omkring. Det nästa var att de gjorde, åkte till Israel och proklamerade, och de fria kanalerna i Sverige började och det blev mer kristen inflytande in i kanalerna också. Det är också på grund av en profetisk handling. Nu ska vi gå in på nästa profetiska handling som hon pratar, kommer att prata om, och det tycker jag är fantastiskt. Och hon kommer att prata om fyra hörn i, på världen. Och hur räknar man det? Ja, jordens fyra hörn. Alltså vi visste, Jörgen och jag, att Gud hade sagt att vi skulle få ett uppdrag till. Men vad det skulle bestå i visste vi inte riktigt. Och så här, så det var ju väldigt spännande. Och Jörgen slutade tidigare än han hade behövt. För han var trött på sitt jobb. Han hade varit nästan 40 år på SVT. Så att han ville göra någonting annat. Och vi satt en dag och bad för det här, och då fick Margareta Mahl till oss att vi ska till jordens fyra hörn. Och vi hade ingen aning om varför. Vad ska vi där och göra? Vad i hela världen, vad är det? Men så kommer det ifrån Abbas, palestiniernas. Han begär att Palestina, som vi säger nu då, va, att de skulle få bli en stat i FN, att medlemsstat i FN. Och de är ju överhuvudtaget inte en stat, inte ännu heller egentligen. Så det var ju ett slag mot Israel, rakt upp och ner, va. Och då blev det bara klart för oss att nu är det dags för att åka till jordens fyra hörn. Och då fick vi proklamera, då skulle vi proklamera Guds ord. Ska vi se. Så viktigt med Guds ord, att proklamera det. Och det blir ju också då en profetisk handling som är att du proklamerar Guds ord i det du fått från Gud. Ja, just det. Och då fick vi åka och proklamera Jesaja 60. Så vi åkte först upp till Nordkap. Och det gjorde vi i oktober. 12 oktober var Jörgens födelsedag, så den dagen åkte vi 2011. Rakt upp, och så stod vi där uppe i Nordkap och proklamerade: stå upp, stråla. Och det här om i Sions kommande härlighet, alltså. Sions kommande härlighet överstrålar allt vad Palestina och palestinier och allting sådant heter. Men det var ju för att den
härligheten är så mycket större som vi fick börja vid Eufrat och förlösa en barnaskapets ande. För att det inte ska bli en fördömelse som tar död på dem. Utan att det ska bli en välsignelse som ger dem liv. Mm. För i det här läget så fick vi alltså åka och till Nordkap. Stå upp och stråla, för ditt ljus kommer och Herrens härlighet går upp över dig. Se, mörker ska täcka jorden och töcken folken, men över dig ska Herren gå upp. Hans härlighet ska uppenbaras över dig. Och hedna folken ska vandra i ditt ljus. Mm. Och kungar i glansen som kommer upp över dig. Och hela denna psalm, Jesaja 60, fick vi stå och proklamera. Där i Nordkap. Och sedan, vi kunde ju inte åka till alla de här fyra ändarna på en gång. Utan vi fick ta det i etapper. Så nästa etapp blev i februari, då vi åkte till Sydafrikas sydligaste punkt och stod där och proklamerade samma sak. Och det en del spännande saker hände när vi var i Sydafrika också. För vi kom att få kontakt med frimurare där och vi kunde proklamera Guds ord för dem. Och vi visste inte riktigt att det var frimurare. Men vi var orädda och vi proklamerade. Och de undrade ju vad vi höll på med. Så vi fick berätta vad Gud gör där också. Och sedan efter den resan så kom vi tillbaka till Sverige. Och så skulle vi nästa resa gick till Peking. Och när vi hade bokat flyget till Peking, då säger Herren, nu ska ni till Jerusalem först. Så i centrum för alltihopa fick vi åka till Jerusalem och vara där. Och liksom den gången behövde vi inte vara på någon konferens, utan vi fick gå runt i stan och få nya vänner och liksom göra oss hemmastadda på olika ställen den veckan vi fick vara i Jerusalem. Och sen var det bara åka hem och byta, ta flyget till Peking. Och där fick vi då på Himmelska fridens torg, det syns jag inte av bilden med mig, där Jörgen står på Himmelska fridens torg med en sån här bönersal i handen. Han kunde inte sätta den på sig, för det var vakter runt omkring så här. Va? Det var ju helt... Man kunde inte göra någonting utan att någon kom och tittade på en. Va? Så att, men bönersalen höll han så här i öppet. Och så proklamerade vi Jesaja 60 där också. Amen. Så att det bara... Och sedan gick vi in i den förbjudna staden och gjorde likadant. Vi har proklamerat Guds ord överallt. Och så har vi firat Herrens nattvard. Och då öppet så att säga. Vi har haft en Coca-Cola-flaska med vin i. Mm. Och så har vi haft bröd också. Så vi har kunnat, jag har bilder på när vi står där på de här torgen i Kina. I Peking. Och firar Herrens nattvard. Mm. Det ser ut som vi har en liten stund avkoppling bara. Det är det roligaste. Mm. Och sen har vi så satte vi oss i ett hörn i en park där i Peking. Och byggde ett Herrens altare. Mm. Och bara drog ner det som skulle dras ner över den staden. Mm. Och över Kina överhuvudtaget. Och Asien. Mm. Så här. Och sedan åkte vi därifrån. Vi var där i en vecka. Och sedan så, efter det så var det att åka till New York. Och där var vi på Thanksgiving 2012. Mm. Och vi var inne i FN-huset. Och den dagen fick vi lov att gå in i generalförsamlingens rum också. Det brukade man inte få. Men vi proklamerade Herrens ord överallt i hela FN-huset. Och liksom det ena efter det andra så att säga. Och sedan så
inte förrän efteråt. Mm. När vi hade kommit hem, ja, flera år efteråt, jag skäms nästan när jag säger det. Så fick jag i uppdrag av Shalom över Israel att recensera en bok. Och den handlade om olika handlingar, FN, alltså resolutioner om Israel som FN har tagit, så att säga. Då ser jag i den att den dagen vi står på Thanksgiving och proklamerar det här, då proklamerades det från FN att Abbas inte hade rätt att få en plats där. Vi fick bönesvar på samtidigt som vi var där. Och det var på grund av att ni var lydiga och gjorde de här handlingarna, att åka till fyra alla hörn. Mm. Det sista, på det viktigaste stället, hände det att ni var i generalförsamlingen och proklamerade detta. Mm. Och samtidigt så får han nej. Mm. En profetisk handling, ett bönens svar. Det är häftigt. Häftigt? Ja, det är det. Och det är skönt att man får det, för att det är ju inte kyrkbänken precis när man gör såna här saker. Nej. Utan, och jag är så tacksam för Jörgens släkt är väldigt blandad. Det är inte många kristna i den, men hans farfar. Och det var på grund av arvet efter farfan som Gud utsåg Jörgen att göra detta. Så jag tänker på det flera gånger när vi ber för våra ofrälsta och våra avfälliga eller våra bortsprungna barn eller någonting sånt. Mm. Gud har koll på dem. Oh, ja. Och han plockar in dem. Och vi får bönesvar. Mm. Och vi ska inte vara rädda. Nej. För han har större omsorg om dem än vad vi har själva. Så det känner jag. Att hade inte Jörgens farfar varit, han hade ett svårt liv och så, men hans arv har gått vidare och har jag förstod som att han fick nyckeln till ett språk, eller var det som gjorde att han kunde läsa. Ja, han hittade Amarna-breven. Han var en språkmänniska. Vad är ett brev som lydkonungarna i Egypten skrev till farao. Ja. Om de olika, hur det stod till i deras olika delar, där de var lydkonungar. Mm. Och det är ju parallellt med Bibeln. Ja, det är det. Ja. Så där hittade han att det stod att det fanns hebreer i Jerusalem. Och det är den enda källan utanför Bibeln. För många säger att Bibeln kan man inte lita på. Det måste finnas fler som bekräftar det den säger. Oberoende källor då. Och här hittade han den här oberoende källan i Amarna-breven. Som han plockade fram då. Och han var väldigt speciell. Han undervisade i hebreiska. I början av 1900-talet i Oslo. Han var professor i sådana språk där. Så han var väldigt... Och det märkliga var att hans fru låg på att hon ville ha barn. Ett barn till. Och det ville inte han egentligen, för han visste att hon var så skör så de var inte säkra på att hon skulle klara av det. Men hur det nu var så fick hon ett barn till och hon dog efter 5 veckor. Och det var Jörgens pappa. Så det var som om Gud hela tiden har hållit sin hand över alltihopa. Självklart har han haft det. Ja, ja. Det har han. Mm. Men det är också viktigt att vi ser vad han gör i våra egna familjer. Mm. Så det är spännande. Mm. Det är det. Fler sådana här handlingar som du har känt, bara liksom, det måste jag få berätta om. Någon profetisk handling. För att
Nu jag får kanske tänka lite till då för att jag... Men vet du vad vi gör? Vi tar en liten sång så kan du tänka under tiden. Så gör vi så. Vi tar en liten musiksnutt igen. Jag vill vara så nära dig, har det sången var. Ja du Miriam, vi är på väg att avsluta här, men jag tycker det är så intressant. Du hade en liten grej till du vill berätta om Östersjön. Ja, alltså vi har känt under en längre tid hur vi skulle... Idag kan vi förstå vad vi gjorde. Vi fick åka runt på olika hamnar runt hela Östersjön, så att säga. Inte i Finland eller så, och inte i Estland eller där, men i svenskt vatten. Mm. Och låsa. Vi till och med hade lås med oss. Och vi låste för fienden att komma in. Mm. Och sen fick vi slänga dem i Östersjön med låsen. Mm. Och det var likadant uppe emot Norge. Fick vi göra det också. Mm. Och jag kommer ihåg hur vi åkte på nätterna. Och det var jättedåligt väder. Och jag kommer ihåg hur vi åkte. Och det kom en långtradare vid sidan av oss. Och jag... Det var så otäckt. Men då såg jag hur en ängel kom emellan oss och bredde ut sig och skyddade både långtradaren och oss från att krocka. Så sådana saker är ju helt underbart, va? Fantastiskt. Och sen kan jag ju säga om änglar, de ska man vara väldigt god vän med, tycker jag. Och jag har använt dem hos tandläkaren. Ja, ja det är ett bra ställe. Är man lite så här om man problem så... Så ibland när jag har tänkt, nej, det här är för jobbigt. Mm. Så har jag sagt, Gud, har du inte någonting? Har du inte en ängel? Mm. Här, jo, så har det kommit som en vårbris. Ja, och så har jag hörde jag ordet galant. Mm. Jaha, ängeln hette galant. Mm. Underbart. Mm. Den tar vi. Ja, fantastiskt. Ja, nej, det är enormt när man får uppleva det. Ja. Man får känna det. Alltså, det kommer in i det. Jag var på ett par platser och var med om detta. Men det var faktiskt en gudstjänst. Och jag satt och helt plötsligt så hörde jag en sån underbar röst i lovsången. Ja. Det var liksom en sån totalt himmelsk röst. Jag bara försökte hitta vad personen var och vem det var. Men jag fann den inte. Nej. Utan jag bara hörde att den fanns där. Och det var så vackert. Mm. Det var så kristallklart. Det var så ren stämma. Och liksom det var en överstämma som går inte att förklara. Utan den var så vacker alltså. Det är bara en grej av många grejer som man får... Det är... Men visst är det härligt när himlen möter den på det viset. Det är väl underbart. Ja. Och det kan du få uppleva. Du kan få uppleva det här och just nu, denna stund. Du kan få känna att änglarna kommer in till dig och bara betjänar dig. För du kanske sitter där i lite tufft situation just och bara känner, nej, livet är så tufft. Och jag bara säger det. Det finns att gå igenom det. Och det är många gånger en ängel är med dig och bär dig. Jag är helt övertygad om det. Tack Miriam för att du kom och berättade om de här grejerna. Hur viktigt det är att göra den profetiska handling man får till sig ibland. Ibland kan den vara lite crazy och galen. Men för Gud är inget crazy eller galet. Nej. Alltså tänk på Mose, det var en profetisk handling när han slog på klippan. Ja. Men problemet var att han slog den en gång till. Mm. Och då fick han en bitter erfarenhet. Mm. Och det är det som är så viktigt, att ja, vi ska göra det här, men gör inte om samma sak igen. För Gud kanske sa någonting annat. Mm. Och det är väldigt viktigt att lyssna till just vad Gud sa. Mm. Så att du inte gör den bittra erfarenheten. Mm. Tack Miriam, tack för att du ville komma. Tack. Och jag är så tacksam för att vi fick verkligen höra
när det gäller det profetiska och bönens verkan. Mm. Att ni var på alla dessa platser och bad och det skedde. Mm. Och ni gick i tro på den profetiska handlingen. Mm. Och det blev sådana svar. Mm. Det är fantastiskt. Ja, det är fantastiskt. Då känns det väldigt bra faktiskt. Och det är skönt att få leva i den verkligheten. Mm. För det är den verkligheten som har framtiden för sig. Mm. Precis, det är det. Det är exakt den framtiden har för sig. Mm. Så det är så gott. Mm. Så tack ska du ha än en gång. Och så, ja, då är det dags för en liten sång innan vi släpper in nästa gäst. Ja, gott folk. Det var, vi vill ge dig äran var det som spelades. Nu ska vi ha på länk med oss Anders Marklund. Och du befinner dig var någonstans, Anders? Ja, jag befinner mig hemma i mitt hus på Östra vägen 44 på Hönö. Jaha, okej. Okay. Och då, detta då med andra ord innebär att vi kommer att prata om något som kommer att hända om ett par veckor. Och det är? Hönökonferensen som startar den 5/7. Ja, fantastiskt roligt. För att det var just det jag tyckte var så intressant i och med att vi har möjligheten att få sända detta på här på vår kanal. Så tycker jag det är så fantastiskt att vi kan få göra detta samarbetet. Ja, det är jätteroligt att ni vill sända konferensen och att ni vill vara med och sprida det som vi tror är liksom någonting för hela vårt land. Som jag förstår så kommer alltså konferensen handla om bön. Ja, vi har haft ett tema nu i församlingen under ett år som är vi ber. Och då har vi haft det med några underrubriker då, att vi ber för vårt land, vi ber för människors frälsning, vi ber för helande upprättelse och vi ber för vår värld. Och då avslutar vi det temaåret då i församlingen med att ha samma tema på konferensen i år helt enkelt då. För de som inte vet vad Hönökonferensen är, kan du bara beskriva lite lätt, vad är Hönökonferensen egentligen? Ja, det är ju en sommarkonferens, en av Sveriges största kristna sommarkonferenser, som Hönö Missionsförsamling, det är vi som driver den konferensen och vi har gjort det sedan 1945 faktiskt. Jag var inte med 45 men, men nu har jag varit med några år. Och det är en kristen konferens som vi tänker, vi vet ju att den innehåller bibelstudier, kvällsmöten, nattmöten, seminarier, inte seminarier utan frågor och svar, Q&A kallar vi det för, barnmöten, samlingar för tweenies och så vidare och så vidare och så vidare. Då. Så det är en innehållsrik konferens. Tror du det är alltså alla åldrar som är med på detta? Ja, det vi vänder oss till alla åldrar och vi försöker hitta ett så bra anslag som möjligt för alla helt enkelt. Ja, har du några specifika talare som du, eller ja, jag förstår ju att hela konferensen är bra men ibland så är det ju alltid så att man vill ha någon som man... Ja, alltså det är ju så här, det som, man kan också säga att det finns några saker som skiljer Hönökonferensen från kanske typ Torp och Nyhem och så. Och det är en viktig sak som skiljer dem, det är att vi har samma kvällsmötestalare hela veckan och vi har samma bibelstudiehållare hela veckan. Vilket gör att vi tycker att det skapar en slags bra röd tråd genom hela konferensen. Så vi har två kvällsmötestalare på möte 19 då som turas om att tala och predika. Och vi har två bibelstudiehållare som turas om då, ett bibelstudium på förmiddagen och ett på eftermiddagen. Under hela veckan. Vi har två talare för möte 22 som delar på ansvaret. Då. Och då får vi en bra linje alltihopa, tycker vi. Det har varit en tradition som Hönö har hållit fast vid under många år då, som vi ser en bra tradition. Att det folk kommer ju och de måste ju tycka det är bra, annars hade de inte kommit.
Nej. Och det är ju också så att om man tänker de andra sommarkonferenserna som Lapplandsveckan, Nyhem och Torp och så är man inom ett inhägnat område. Här har vi inget inhägnat område, utan här är vi på hela ön liksom. Så, men vattnet som är... Ja, vattnet, ja precis, det avgränsar. Så är det. Men... Ja. Men ja, det är en häftig konferens och talare i år kan man ju säga att det är ju på möte 19 har vi ju Jonas Lund från Tibro och Anna Ahlström som jobbar inom Alliansmissionen centralt och bor i Göteborg nu då. Och på möte 22 har vi Caroline Hultmar som är från Stockholm och så har vi en som heter Gustav Marklund och han är pastor i Örebro. Jag känner honom rätt väl faktiskt. Vi behöver inte gå in på det mer. Nej, det precis. Ger sig. Och ja, sen det... på bibelstudierna så har vi Sara Spencer från Östakulle frikyrkoförsamling och Anders Petter Sjödin från EFS. Ja, det är en bra spridning. Ja, en bra spridning. Tycker jag, ja. Som sagt var, när hörner, det blir dubbelt så många människor där, mer eller mindre, eller? Under konferensen? Ja, det blir det nog nästan. Alltså, om man tänker att det bor en 5-6 tusen på Hönö året runt så dubblar vi nog den siffran under konferensveckan. Sen bor ju en del av dem naturligtvis på andra öar också och hyr in sig på öarna. Det ser vi att det är många som hyr in sig i hus och så vidare här ute då, under den veckan. Men det är en häftig vecka. Jag är ju pastor i församlingen och det är ju en höjdarvecka att få vara med om. Den skapar ju så mycket glädje och så mycket energi liksom i församlingen och i atmosfären är väldigt god helt enkelt. Ja, jag har ju följt den egentligen sedan jag var barnsben och jag vet ju vad det innebär. Och det är inte bara att göra en vecka. Förr fixar man mat och det var matgrejer och man fick gå till mattält. Jag vet inte, är det samma idag eller går man på restaurang idag kanske? Nej, vi har ju sedan 2019 har vi ju nya lokaler som församling. Och de lokalerna innehåller ju bland annat ett restaurangkök. Så vi har en servering där vi serverar lunch och där vi serverar... På eftermiddagskvällen serverar vi pizza och räkmackor och sådär. Så att vi har verkligen en stark servering som tar mycket frivilliga insatser. Och det är helt otroligt att se vilket uppställ det finns av frivilliga krafter den här veckan. Det är fantastiskt. Det har man ju förstått för att under många år som man har följt och vet så är det ju frivilligt alltihopa. Och jag har ju släktingar som har varit inblandade i det och jag vet hur mycket kraft det tar. Men det är ju sån glädje av det. Och det det är verkligen. Det ger energi och sen tar det naturligtvis kraft. Så att veckan efter konferensen och några veckor framöver då går Hönö missionsförsamling lite på tomgång kan man väl säga. Det förstår man ju för att det har ju lyckats lite så. Ja, ja. Men som sagt, ni som församling fortsätter ju och jag förstår ju att ni får ju ut någonting av det också. Ja, absolut. Och det som är så häftigt också att se det är att på vår församlings hemsida så finns det ett webbarkiv och i det webbarkivet så kan man ju plocka hem då var man än bor i Sverige eller i världen idag. Plocka hem och se bibelstudier och kvällsmöten som har varit sedan långt baka. Vi ser ju bara en sån grej att konferensens bibelstudier och möten används året runt av församlingar och av enskilda. Och det är ju häftigt tycker jag att se att det blir en resurs för kristenheten i Sverige då. Fantastiskt, fantastiskt. Du sa som sagt vad det är alla åldrar. Som sagt var, och man försöker involvera hela familjer. Finns det mer aktiviteter också i samband med detta? Ja, vi har morgongympa i Jungfruviken, en badplats. Varje morgon klockan 8. Samtidigt har vi ett enkelt nattvardsfirande varje morgon klockan 8. Vi har Soul Children för barn där man får sjunga och lära sig lite om
dans och sång och sådär. Och sen har vi för tonåringar har vi ett crew, ett gäng som kommer att hänga och ha lite aktiviteter. För det är ju många som kommer till konferensen och då kan det ju vara så att man kommer med sina föräldrar som tonåring så har man inte så mycket kompisar här ute. Så då har vi ett tonårscrew kallar vi det för, som vill plocka upp de killarna och tjejerna då, som kanske inte har så många att vara med och skapa en gemenskap med dem då. Så det är mycket runt omkring också som händer. Jag förstår att församlingen är verkligen engagerad, att alla medlemmar, inte alla, men många medlemmar är engagerade. Jag tänkte på ungefär, vad uppskattar du kommer när det gäller på mötena, folk och in, ja. Ja, vi såg förra sommaren, nu har vi ju inget tält längre utan vi Nej. hyr ju en hall, en bygghall utav XL-bygg här ute på våra öar. Och den rymmer kanske 1700 personer och den är ju full ganska tidigt på veckan. Innan har det varit så att tältet har fyllts på ju längre fram i veckan, ju färre platser har det funnits lediga liksom va. Men nu ser vi att det blir fullt ganska tidigt på veckan på våra kvällsmöten och bibelstudierna kanske samlar en 700-800 på dagarna och sådär. Så att det är ju mycket folk på våra samlingar. Lite svårt att avgöra om det är 1500 eller 1700 eller om det är 500 eller 600 på bibelstudierna sådär. Men vi ser att det fyller på bra och det är ju fantastiskt roligt. Förra året började vi till exempel redan på fredagskvällen med en konsert med Jerusalem. Den samlar ju 1100 personer. I år börjar vi på fredagskvällen med en konsert med Samuel Ljungblad med band. Och det får vi se vad den samlar. Men det tror jag blir en höjdarkväll också då. Fantastiskt. Jag bara funderar på lite grann, vad har du att ge till tittarna och säga att kom hit och var med och vad har du att inspirera folk att Du menar varför man ska till Hönö på Ja, sommaren? precis. Eller Ja, konferensen. ja precis. Ja, men jag tror att det finns någonting väldigt fint inte bara i konferensen den där veckan då, utan konferensen innebär ju många möten och samlingar varje dag. Från 8 på morgonen till efter midnatt på kvällen. Men sen så finns det också, det är ju en mötesplats för människor. Vi ser att många människor träffas kanske en till två gånger om året och då är Hönökonferensen ett sådant tillfälle då man träffas, tar en kaffe ihop eller går ner till stranden och tar ett bad och njuter av både salta bad och det sociala livet samtidigt som man kan få njuta och få till sig bra andlig undervisning och bra möten. Så det finns en helhet i detta och jag tycker inte man ska ringakta just det där sociala mötet också, utan det är väl så viktigt att vi får mötas och dela lite tankar och utbyten och sådana här saker. Och sen ett salt bad emellanåt, det är ju inte dumt. Idag var det 16 grader i havet, kan jag säga. Det var helt okej. Det var okej, jag förstår. Jag är sån också, jag hoppar gärna i. Men jag vill Ja. bara fråga ett par frågor till innan vi avslutar. Och det här är, har ni några områden som ni kommer att ha just när det gäller bönen att be för? Ja, dels så är 24-7-rörelsen inblandad i konferensen nu då. Alltså vi har ett bönerum som kommer att vara öppet från 8 på morgonen eller över 8:30 på morgonen till midnatt. Där det ständigt pågår bön. Och där det kommer också att vara något seminarium varje dag omkring olika sätt som man pratar om bön då. Och där inne pågår hela tiden ett bönearbete för veckan då. Så att bönen är viktig. Sen har ju alla vi kallar till konferensen känner till temat och vi har träffats och pratat igenom temat. Så att det kommer att genomsyra hela konferensen att temat är bön. Och på söndag förmiddag, första söndag förmiddag så predikar jag över konferensens tema helt enkelt. För att sätta temat för veckan då. Så bönen är viktig, den är central och den kommer att ge stort utrymme för förbön och att få lämna in bönämnen och så under den här veckan.
Så bönen är central, helt enkelt. Men ni har inga områden som ni tänker på att ni ska be för då, Sveriges land eller så som du nämnde om när det gäller församlingen som har gjort det? Det är inte så ni har... Det kan nog hända att det dyker upp inne i vårt bönerum 24-7 där, att man ber för olika områden från olika dagar. Men i möte 19 och möte 22 så kommer vi inte att säga att ikväll är det bön för vårt land eller bön. Det har vi inte tänkt än, Nej. Men det är ett bra förslag tycker jag, Ruben. Jag tar med mig. You're welcome. Det gör vi, det är inga problem. Det säljer jag jättebra. Ja, men gott. Nej, för ibland är det ju så, för jag hade ju Miriam här förut, och ibland så får man ju bön och ibland får man en profetisk bön. Och ja. Den profetiska bönen, när man handlar i den som vi pratade om, jag och Miriam, då kan det också ske saker. Och det är ju också bra att när ni får ett profetiskt tilltal eller utrop, att man proklamerar det, för att det kan ju också göra att det händer någonting. Absolut, och det är vi öppna för. Och jag vet förra året när jag skulle gå upp och avsluta ett bibelstudium som Anders Petter Sjödin hade haft, då var det en sån stark gudsnärvaro inne i hallen på eftermiddagen där, så att det gick inte att avsluta det, för att det fanns en sån närvaro av Guds ande, så att jag började gråta när jag skulle gå upp och bara säga tack för idag, nu går vi och äter glass. Det blev inte riktigt de orden. och det där är vi verkligen öppna för, och jag längtar efter att den atmosfären ska få vara med från start i år. Och jag vet ju att Frank Mangs, som och talade många år ute på konferensen, han pratar ju mycket om atmosfären. Och jag tror att atmosfären av Guds ande är viktigare än mycket annat. Att vi får känna den. Mm. Och det är vi verkligen öppna för. Ja, för den förändrar verkligen människor. Alltså Guds möte är ju en atmosfär. Man känner ju Guds närvaro. Läser man Bibeln rakt igenom, varje gång någon mötte en gudsperson eller en ängel, så fanns det en fruktan eller någonting som visade verkligen att det var något gudomligt. Och det kan man ju inte bara gå förbi. Nej. Så det du upplevde... Det... Ja, fortsätt. Nej, kör på. Nej, för det är ju så att när som du kände upplevde där, att det var någonting som du verkligen upplevde, det var ju någon närvaro som du bara upplevde, och det var ju som du säger, Guds närvaro, och det var inte bara du som upplevde det, utan det var ju många, många andra som gjorde det, för du kunde ju inte avsluta det. Nej, det gick inte. Utan det var och den det har jag burit med mig nu sen i somras då, att det är min längtan och min bön att vi ska få känna den atmosfären, att den ska bli ännu starkare och ännu tydligare under konferensen som vi har framför oss om några veckor då. Det är bra. Ja, det är fantastiskt. Mm. Ett sista ord till våra tittare, som sagt var, kom på konferensen, något annat? men det är fint att man kan följa konferensen också då via er. Men sen så tror jag ju alltid på den där att vara i rummet, det toppar liksom. Det finns något bra där. Kom ut någon kväll om du har möjlighet att kom ut en dag och var med liksom, och känn in det hela. Så, för det finns ju så mycket vid sidan om också, av bokhandel och så vidare då, som gör att man kan få med sig mycket den här veckan. Så tänker jag. Ja, det är bra, det är bra, det är fantastiskt. Ja, du Anders, tack för att du ville vara med. Ja, tack för att jag fick vara med. Ja. Och... det var fint. Det kan ju vara så att Anders kanske dyker upp här i framtiden som programledare. Vi får se. Vi håller på att jobba på det. Jag försöker att övertala honom. Men vi får se. Vi hoppas på det, Ruben. Ja, det hoppas vi på verkligen. Gott, gott. Men stort tack som sagt var. Så hörs vi och syns vi. Ja, det gör vi. Jättefint. Ja. Gott, gott. Ha det bra. Ha det bra. Tack för detta. Ja, tack. Hej. Ja, det var Anders Marklund som sagt var, och Hörnekonferensen.
Och jag tycker att du ska faktiskt försöka ta dig dit. För att ja, den har verkligen förändrat människor. I och med att jag har lite släktingar och lite folk ute på den ön så vet jag hur betydelsefull denna konferensen har varit under alla dessa år. Under, som Anders sa, under dessa, ja, nu sa han 45 tror jag han var, så att det startade. Och jag vet att den påverkar verkligen både ön och många, många, många andra. Så jag rekommenderar verkligen att åka dit ut och få uppleva atmosfären och känna att ja, jag kan få vara med någonting och jag kan få uppleva någonting med Herren. Anders sa väldigt tydligt där att i ett möte så kände han så starkt att det var en Guds närvaro. Och det får vi hoppas, och vi tror rent ut sagt, inte hoppas, utan vi tror att det kommer att bli från första startdagen i konferensen i år. Och du som nu är då tänker på att det finns många andra konferenser. Ja, det finns faktiskt många andra konferenser. Och har du möjlighet så besök dem. Det finns, som Anders berättade om, Torpkonferensen, Nyhem, Livets Ord, Trosgnistan, ja, you name it, New Wine och flera andra konferenser. Ibland så är det gott att bara få komma och vara någon annanstans och uppleva att man inte är själv är kristen. För många gånger så när man är i sin församling och i sin omgivning så känns det som att man kanske är lite udda och ensam. Men så kommer man till olika de här ställena och man får uppleva att det är så många människor som har samma relation med Gud som jag har. Och du nu som inte har någon relation med Gud, du kan få det ikväll. Du kan få det helt enkelt här och nu. Men nu så vill jag att vi tar en liten sång. Och under den tiden ska jag titta på om det har kommit in gåvor. Och jag ska också titta om det har kommit in bönämne. För jag känner att jag vill be. Och be för dig om du har något som du vill att vi ska be för och som står. Så häng på nu och var med resten av kvällen så ska vi se vad som Herren vill. Vad den vill, för att detta som vi har pratat om nu, det var vad Herren ville. Att vi kommer in i det profetiska och göra en profetisk handling och vara med i bön och lära oss att bedja. För det var det Jesus, lärjungarna frågade, lär oss bedja. Och när du lär dig att bedja så kan du också få en respons av Gud när ditt hjärta är med. Men nu tar vi en liten härlig sång. Ja, så härlig sång, eller rättare sagt musik. Jag läser Humanum Ingenuus. Det är någonting som i alla fall står så här, det är mänskligt att fela. Och det intressanta är, det finns något Humanum, någonting heter det på italienska, eller skulle jag säga, nej, hebreiska skulle jag sagt, men det stämmer inte heller, utan grekiska är det heter. Det ramlar från mig vilket landspråk det var, men det är i alla fall att det är mänskligt att fela. Varför jag säger det, det är ju just det att ibland så känner man så här som person att man felar och känner att jag får nog inte förlåtelse för det. Och ibland så är det ju också så att ibland så kan man säga så här att det finns inga perfekta människor, för alla felar vi. Och min svärfar sa en gång så här att alla felar, men mina är värst, men jag ser dem inte. Och det är också ett faktum att när man felar så är det ju så att man ser ju inte att man felar själv, utan det är många gånger andra människor som ser. Men då är det också viktigt att när man ser att andra människor felar, att man förlåter dem, att de brister. Att de säger fel, att de gör fel, att de handlar fel. För förlåtelsen ligger så mycket i det. Jesus sa, eller när Petrus kom och frågade Jesus så här, hur många gånger ska jag förlåta min broder? Och säger Jesus väldigt enkelt,
Och då säger Jesus först, är det 7 gånger? Nej, då säger Jesus 7 gånger 77. Och egentligen så menas det med oändlighet. Alltså, han menar att du ska förlåta alltid. För Gud förlåter alltid. Du ska ha klart för dig det att du har alltid en chans att bli förlåten av Gud. Du har alltid en chans att ta och bli en relation med Jesus. Du har alltid en chans att tills du tar det sista andetaget här på jorden har du en chans att få en relation med Gud. Och det är så viktigt, för det handlar om förlåtelse. Att du förlåter dig själv, att du förlåter andra. För förlåter man inte andra, då har man problemet. För det är det som ligger och gnisslar på en hela tiden. Det ligger där och mal i en och man känner bara, åh, varför gjorde jag det? Och varför gjorde jag inte så? Och varför gjorde jag inte så? Och så ligger man ibland, tyvärr finns det människor som ligger på kvällarna och kan inte somna på grund av att den tyckte att ja, den personen sa det och den sa det. Och så ligger de och tänker på detta. Eller så tänker de själva, ja men det sa jag och det sa jag. Det som är viktigt är när man gör de här grejerna, att man kommer på det, att man dagen efter liksom tar beslutet att ringa eller gå och prata med den personen man tror att man har sårat och säga förlåt till. Men det är så lätt att man inte ser det själv och man inte förstår det. Jag är en sån person som är ganska snabb ibland och uttalar mig om saker. Och jag märker att jag gör att människor blir ledsna. Och jag får be om förlåtelse för att jag uttrycker mig lite snabbt och lite klumpigt. Och även här i kameran så kan det bli att jag är snabb på orden och snubblar på orden. Och det är för att jag är en sån personlighet lite grann att jag gärna vill prata snabbt och vill göra saker. Och då är det också att tankarna väldigt snabbt går igenom mitt huvud och så gör man ett dumt beslut. Och dumt beslut kan också vara det att man tänker bara fel ibland och säger fel. Och det bara kommer ut ur en. Och då är det så viktigt att man stannar upp. Och bara ta tag i det. Och bara säga, Gud hjälp mig att hålla min tunga i styr. Så att jag gör rätt. Det är så gott. Vi har ett antal minuter kvar här. Och jag ska bara titta och se vad som är på gång i givandet. Och ni får gärna dela med er. Och vi behöver det, för det är ju så, vi har en driftkostnad på det här. Vi har 2 ställen vi hyr på. Ett i Uppsala har vi här, och det måste komma in. Sen finns det drifter med satelliten som kostar. Och sen är det ett antal som har lön, som behöver också. Och lite andra saker som hela tiden kostar pengar för att driva en kanal. Den kommersiella kanalerna, de kommersiella kanalerna, de har reklamen. Skulle vi ta in reklamen här, ja då kan vi hamna i väldigt konsekvenser. Att vi gör ett avtal där vi måste trubba av på vårt budskap, och det vill vi inte. Utan det är för er tittare vi vill köra det rätta budskapet, och att vi kan ha rakt och rent med det. Sen visst, vi skulle kunna ta in sponsorer och få in, men då är det också lätt att det blir att sponsorerna sätter krav. Och därför är det så viktigt att vi vet att det är ni som vill ha kanalen, som stöttar oss. Att det är ni som liksom ger oss möjligheten att sända. Det är ni som gör att vi får en möjlighet att sända. För de pengarna som vi får in, ja, då gör vi att vi kan göra detta. Och vi vill bredda vårt utbud mer och mer. Ni kommer först alldeles strax se ett antal saker som vi har spelat in. Bibelserier av den ena och den andra. Kommer nu om ett par veckor kommer det som ligger i pipeline. Och det är andra saker som också. Och så då de här konferenserna som är på gång. Så var med oss och stötta oss och hjälp oss och att det blir
att vi får se att, att vi kan rulla på. För det känns så tryggt. Jag ska också titta lite snabbt här och se om du har skickat in på 72721. Och se om vi har fått några bönämnen där. Och inte ens ingenting där heller. Så ikväll har ni varit väldigt snälla mot mig att vara så. Ibland är det så gott att få känna bara att man kan få be och hjälpa till i, där ni är i de situationerna ni är. För det står ju som jag skrev i, läste, och jag ska läsa det igen. För det var så bra. För det står ju faktiskt så. Bära varandras bördor. Och ska vi se. Nu gör vi så. Så gör vi så istället. Okej. Okay. Och där kom det. Bära varandras bördor så uppfyller ni Kristi lag. Och jag tycker det är egentligen så. Kan vi bära varandras bördor? Kan vi... Ja, du som känner dig tufft och jobbigt. Det finns någon annan som kan hjälpa dig att bära. Som jag också sagt andra gånger. Om det här med ryggsäcken. När man gör fel. Ja, man får saker med sig i bagaget. Men vad gör jag med den? Är det en tung sten? Eller är det en erfarenhet att jag inte ska göra om det igen? Det är också en viktig bit i det hela. Det som är så gott nu. Att jag får ha, tacka för ikväll. Det som är viktigast är att vi hade Marianne med oss. Eller Miriam, inte Marianne. Miriam med oss. Hon pratade om profetisk bön och profetisk handling. Hon talade om att hon åkte till alla fyra hörnen och gjorde olika handlingar. Hon pratade om att hon åkte till Syrien och grävde ner en mantel eller en, ja, någonting. Jag glömde av vad det hette. Och det förlöste barnaskapets ande. Och hon gjorde en annan handling också. Hon åkte runt Östersjön och så att säga, låste så att säga, våra kustgränser. Och detta handlingar är det för att Herren säger att de ska göra det. Och då är det gott att göra det. Om du nu kanske inte har tro för det så har de tro för det. Och jag har övertygat om att det de gjorde var en handling som de gjorde i tro. Det är det som är... Det viktiga när man har någonting i ens hjärta att det är av tro att jag gör det. En tro av att det ska ske. Nu får jag ta lite vatten innan jag tackar som sagt var Miriam och Anders som har varit med. Och tacka för ikväll och att du ska vara välsignad ikväll och att du ska få känna att wow, Gud har allt i sin hand. Och att du kan lägga dig skönt och sova gott ikväll. Och bara tänka att ja, imorgon kan jag vakna upp till en ny dag, nya möjligheter. Och även att det är en ny nåd för den dagen. Tänk på det att, men sen så står det också att man ska inte hålla på att, som du säger, synda på nåden. Men nåden finns ändå för vi så lätt att vi felar. Som jag sa förut, vi är lätt vi felar. Och det är mänskligt att fela. Men gott, som sagt var, vi nalkar oss mot ett slut på programmet. Och jag tackar för ikväll. Och ni får ha en god sömn och sova gott och var välsignade. Så syns vi imorgon. Imorgon är det Ove Marschelind. Och han har två intressanta gäster. Så jag är helt övertygad om att ni kommer få med om intressanta saker imorgon också. Så häng med imorgon. Så syns vi då. Ha det gott. Var välsignade.